Vi tutar vidare med våra säkerhetsresurser och har kommit fram till Triple AAA. AAA som vi ska ta och kika lite närmare på. Det finns ju många olika typer av säkerhetskoncept. Vi har gått igenom CIA-modellen som väl kan vara den vanligaste men nu ska vi ta och kika på ett koncept som förkortas AAA eller A -A -A, det står för Authenticity, Assurance och Anonymity. Vi tar och börjar med det första A som då avser Assurance. Assurance handlar om förtroende, hur vi tillhandahåller förtroendet i ett datorsystem. Det finns en del olika saker som är involverade i detta förtroende rent politiska saker som anger de här beteendeförväntningarna som, som vi har på systemet och som systemet kan tänkas ha på oss. Om vi tar ett exempel att vi ska ta och designa ett eh, online musiksystem. Då behöver vi använda policy som beskriver hur de här användarna ska kunna komma åt sina låtar och kunna Eventuellt även kopiera låtarna. Nästa grej är Tillstånd som beskriver då hur de här beteenden som vi har definierat upp hur de tillåts av komponenterna som interagerar med systemet eller personen å andra sidan. Vi återgår återigen till våran online musikaffär så kan vi då ge behörigheter för viss åtkomst och kopiering till vissa personer och de personerna som har köpt låtarna. De personerna som har köpt låtarna de ska ju också kunna komma åt låtarna också. Tredje grejen vad det gäller assurance skulle vara olika typer utav skydd. De här skyddena beskriver de mekanismerna som vi har infört för att upprätthålla de här behörigheterna och policy som vi definierade i vårt assurance. Om vi återgår till online musikaffären så kan vi då bygga in skydd som ser till att förhindra personer som inte, så att säga, prenumererar på den här musikaffären att kunna komma åt resurserna som musikaffären använder sig av. Så på det stora hela så kan vi då säga att Assurance definierar upp någon form av kontrakt mellan olika entiteter i det här systemet. Assurance ser till att vi eh, säkerställer att den personen som har satt upp kontraktet och den personen som har ålagt sig att följa kontraktet också gör det. Och så kan vi använda en del olika mekanismer för att se till att kontraktet hålls vid liv så att säga. Nästa AAA skulle vara Authenticity. Authenticity, Det är helt sonika förmågan att bestämma att de här policies och behörigheterna som vi har definierat upp att de är äkta. Det finns ett antal sätt att hantera hela biten med Authenticity och det vanligaste sättet skulle jag nog säga är med hjälp av så kallade digitala signaturer. En digital signatur är en kryptografisk beräkning som ger så att säga innehavaren av den här kryptografiska signaturen ett äkthetsbevis att på något sätt kunna göra saker och ting. Dessa äkthetsbevis, dessa digitala signaturer, ska vara så kallade non-repudiation. Det betyder det att vi som då har skapat och utfärdat de här digitala signaturerna, det är ingen annan person eller något annat system som ska kunna säga att det faktiskt var mitt eller det var inte hans. De här digitala signaturerna ska knytas till en individ på något sätt. Tredje A i våran AAA-modell är Anonymity. Anonymity handlar om att se till att kunna vara anonym i en transaktion. Anonymitet är helt enkelt egenskaper som ser till att en del transaktioner, en del överföringar av meddelanden inte kan på något sätt härledas till en individ. Det finns några sätt vi kan använda oss av för att se till att anonymitet blir verklighet. Eh, Aggregation eller aggregation som det heter på engelska. Vi ska inte kunna kombinera data från olika håll för att på något sätt kunna knyta en person till någonting. Blandning. Om vi väger samman olika typer av överföringar av transaktioner, information eller kommunikation på något sätt. Om vi väger tillsammans många olika saker så ska sammantaget de där fortfarande inte kunna knytas till någon person. Vi kan använda oss av proxys som betyder att vi har någon form av mellanhand som ser till att på ett anonymt sätt kunna ge anonymitet genom att jag ger något till mellanhanden och mellanhanden är den som utför det. Det funkar rätt så bra så tillvida att eh, mellanhanden är en känd individ som inte så att säga röjer sina källor så att säga. Eh, på det sättet så kan vi då även skapa oss anonymitet kan använda oss av synonymer naturligtvis, att vi skriver någonting i en annan persons namn exempelvis. Så det finns en del olika sätt vi kan använda oss av för att även lösa upp anonymity biten här. Så det här var de tre olika A som vi hade i vår Triple A-modell. Tänkte vi skulle ta och gå vidare med lite olika former av attacker så att vi får ett litet hum om vad det är för någonting som vi vill skydda oss emot. Första attacken som vi börjar med är eavesdropping, eller avlyssning av olika slag. Tanken är att Alice i det här fallet ska skicka ett meddelande till Bob kan för övrigt meddela att inom datasäkerhetsvärlden så är det alltid Alice som ska skicka ett meddelande till Bob. I många fall så ligger Eve däremellan och Eve, en förkortning av Eves skulle jag gissa på, Eve ligger emellan och snappar upp den här kommunikationen. Eavesdropping handlar om att du helt enkelt tjuvlyssnar på en kommunikation. Du ligger någonstans mellan avsändaren och mottagaren och lyssnar av den kommunikation som du kan tänkas höra i den här kanalen. Alice och Bob. Mycket roligare namnen A och B. A skickar ett meddelande till B. Mycket roligare att ha namn på det där. Därför Alice och Bob. Nästa typ av attack skulle vara Man in the middle. Man in the middle-attack är ungefär på samma sätt som eavesdropping med den skillnaden att i Man in the middle-attacken så har då möjligheten att kunna alternera information. Man in the middle kan ändra informationen. Vi kan obehörigen se till att den information som vi snappar upp inte nog med att vi lyssnar av informationen, vi kan modifiera informationen. Ta exempelvis ett fall här när sändaren ska skicka ett meddelande till mottagaren. Vi ska swisha 10 kronor från sändaren till mottagaren. Däremellan så ligger en man in the middle och snappar upp det här meddelandet och säger att vi istället ska Eh, swisha över 10 000 kronor till eh, mottagaren. Så i det fallet så har vi då lyckats med att få en män i medel som på något sätt kan snappa upp ett meddelande, alternera det och sedan skicka vidare meddelandet. 10 000 är visserligen lite över eh, gränsen för vad man kan swisha sådär rakt upp och ner men ja, ni fattar poängen, det är jag säker på där. nästa grej som vi ska kika lite grann på är Denial of Service. Denial of Service är en extremt vanlig attack. Jag skulle definitivt klassa Denial of Service som den absolut vanligaste attacken. Det finns många anledningar till varför Denial of Service är så pass vanlig men vi kan väl börja med att titta på vad är en Denial of Service? Låt oss säga att du har en webbserver och på den här webbsidan, servern så har du ditt företags webbsida exempelvis. När du designade din server så tänkte du ungefär hur många besökare kommer jag få om dagen och om jag har ett jätte det bra erbjudande hur många personer kommer att kunna besöka min webbsida då. Och så designade du för det största fallet och sen så tog du i lite lite extra också för att vara lite säker på din sak. Låt oss nu säga att någon form av virus drabbar personers dator och viruset instruerar alla personer att samtidigt surfa till din webbsida. Låt oss säga att det här viruset har spridit sig till, ja, till med 500 000 olika användare och dessa användares dator ser till att bombardera din webbsida med förfrågningar. Efter en stund så kommer din webbserver inte att orka lyssna på allt chatter så den kommer helt sonika att lägga sig på rygg och inte vilja lyssna på någonting överhuvudtaget. Det är inte lätt att skydda sig mot denna här service därför att vad är det för någonting? Ja, det är helt legitim trafik. Det är inget konstigt alls. Det är folk som helt enkelt vill surfa till min webbsida. Det är någonting som vi har tillåtit sedan länge. Problemet är att det är väldigt, väldigt många som vill göra det samtidigt. Det är inte helt trivialt att uh, kunna se vilka av anropen till min webbserver är vanliga personer som vill in och kolla om jag har några erbjudande och skilja dem ifrån vad är det för anrop som helt sonika är något virus som ligger och massskickar förfrågningar till min webbserver. Det är inte helt trivialt att eh, göra det där. Det finns, hör att häpna, sätt vi kan använda oss av för att eh, definitivt minska denial of service-attacken. Eh, någonting som vi inte hört talas om ännu som heter brandväggar. Eh, det finns betydligt bättre varianter av brandväggar som kan identifiera om det råkar komma väldigt många förfrågningar ifrån vissa specifika IP-adresser. I sådana fall så kan vi helt sonika stänga av de här IP-adresserna och det här går helt automatiskt när vi märker att lasten på vår webbserver där bak börjar bli stor. Då tar vi och helt enkelt säger till brandväggen och skjuter ner lite connections på måfå som verkar vara en del i en attack. Denial of service var det där. Kommer in på nästa grej, masquerading. Masquerading handlar om att på olika sätt se till att utge sig för att vara någon annan. Om jag tillverkar ett meddelande och säger att det här meddelandet är från Alice. Dubbel quotes på Alice. Det här meddelandet är från Alice, säger vi. Fast i själva verket så är det naturligtvis Eve som har legat där och gjort någonting med meddelandet och skickat vidare meddelandet på ett sådant sätt att när Alice får det här eller förlåt när Bob får det här meddelandet så ser det precis ut som om det är Alice som har skickat det i själva verket. Vi som vet lite bättre vet om att det faktiskt inte är Alice som har skickat meddelandet utan vi har blivit utsatta för en så kallad masquerading-attack. Masquerading-attacker är tämligen vanliga. Det är ett ganska populärt sätt att kunna utge sig för att vara någon annan och med hjälp av masquerading så kan vi helt sonika skicka ett meddelande och utge oss för att vara någon annan. Så det där var en liten promenad genom olika säkerhetshot, olika saker som vi vill använda CIA för att skydda oss emot helt enkelt. Vi kommer att fortsätta att prata om säkerhet om en liten stund i nästa del.